Ja, vi ska kika till highlights snart. Först så ser vi här att Victor Saint-Pierre-Laviolet får pris som hemmalagets bästa spelare, eller hela matchens till och med. Danny Phillips fick priset i bortalaget. Höjdpunkten var det. Och det ska vi kika till nu i den här matchen som startade med den här touchdownen från just Laviolet. Ja, det är bra blockerat, stort hål och inga problem för Laviolet att gå in där. Öppen gata. Extra poäng. Pang, smack bara från Mark Lou. 7-0 ledning tidigt i matchen. Och sen fortsatte det med Peterson som sprang in. Ännu en touchdown. Och redan här egentligen kändes det väl som att den här matchen i sig avgjordes. De behövde ju vinna med mer än 18 Limhamn. Det var ganska kört definitivt när Peterson gjorde så här. Och man drog ifrån. Ja, och Peterson var en av de spelarna som vi inte såg så mycket av i andra halvlek och vilades lite då för att ge sig en chans att läka ihop på riktigt. Ja, han sa ju det att man är aldrig helt riktigt som fotbollsspelare. Det tror jag inte någon är. Har en tung skadehistorik nu också den här säsongen och även från förra, så att det var väl nyttigt för hans del då att han fick lite väl förtjänt vila. Violetto som tar sig in för återigen touchdown. Sen kommer det fina spelet där det slutar med en passning till Akena. Och fick erkänna mig själv riktigt lurad. Ja, tack och lov för repriser. Matchens stora behållningar helt klart. Det är inte varje dag som folk lurar upp dig på läktaren. Inte ens på den här positionen. Och ja, det var mycket Uppsala såklart. Vad imponerar mest tycker du? Ja, det Laviolet springspel är ju strålande och när han ges de här små ytorna så kan han uträtta storverk. Det är just det att någon måste ge honom dem och det kommer Uppsala behöva slita. Men jag tycker att springspelet i Uppsala är strålande. De har alltså sprungit för 221 yards i matchen totalt. 293, det säger att det lämnas en del till passningarna då. Ganska jämnt i passningsyards, men det är ju inte där som matchen avgörs. Nej, Limhamn vinner faktiskt passningsyardsen och då med den här sista passningen till Hallbäck då, som i alla fall ger ett plåster på såret. Så Limhamn kom upp i 81 yards, den preliminära statistiken säger det, och Uppsala 72. Så att Uppsala måste få till passningsspelet för att de kommer inte kunna springa lika mycket mot Karlstad.